Du är så fin när du sover. Jag tycker om att se på dig. Jag vet inte om jag ska göra frukost eller om jag ska sova lite till. Jag är trött, men jag tror inte jag kommer somna om. Jag vill nog inte. Jag vill ha ett glas apelsinjuice. En apelsin och apelsinmarmelad. Tidigt. Jag vaknar alltid så tidigt. Det menar jag att jag ska ta lunch med mamma idag. Eller jag hatar den inte. Inte helt. Den inte alls. Bara det att hon aldrig ringer. Jag saknar henne. Hon gör ingenting. Det är som att jag inte existerar. Jag älskar dina ögonlock, dina ögonbryn, dina små ögonfransar. Mina nagelband är spruckna. Undrar om alla ser monster överallt. Som jag gör. Jag hade en konstig dröm i natt. Jag hade två när jag tänker efter. I den första var jag instängd i ett tomt svart rum för alltid. Jag visste att jag skulle vara där för evigt. I den andra var jag på en sandstrand. Solen brände genom ozonlagret så allt började brinna runt omkring mig. Men eftersom jag var på en strand kunde jag bara gå ner i vattnet för att klara mig. Så lärde jag mig andas under vattnet.
Jag tror det kommer bli kärnvapenkrig snart. Jag tror det. Jag undrar hur det känns om man är nära när bomben detonerar. Då blir luften röd. När jag drömmer om det känns som is i ögonen. Ljuset är så starkt och bländande, det går inte att se rakt mot det. Man känner hur man går sönder inuti. Blödsvart. Så är det svart. Han ser ingenting. Hör ingenting och känner ingenting. Som att sova. Fast ändå inte. Tyst och svart, som i det lilla rummet.